Rillerset. Här har vi ett rillerverktyg med tre olika strukturer i. En med 2 mm rak, 1 mm rak och 1 mm bruten. Det här är de mest använda strukturer man har idag på elitnivå. Det är mer trycket och djupet än formen på hur det ser ut. Och observera, var försiktiga med brutna strukturer. Jobba mycket med 1 mm rak, 2 mm rak.